Känner allihopa, välkomna till en ny gameplay. Då ska vi köra Minecraft igen och som ni ser så ser det inte ut som det gjorde förut. Jag har gjort en del grejer off cam kan man väl säga. Så det är för att ni säkert inte vill se när jag håller på och lägger golv och springer efter får och sånt där och liksom försöker göra golv. Men i alla fall, vi har vårt golv klart här. Så här hade jag tänkt att det ska se ut. Jag har även lagt till en kista. Jag vet inte om jag gjorde det förra, jag tror det. Den har jag lagt till. Och så har jag fixat lite så att det ser bra ut. Jag har huggt ved. Heter det huggt? Huggit. Ja, huggit ved. Jag har huggit ved här som ni ser. Och vi ska ta det och så ska vi fortsätta bygga på husen nu. Här har jag också gjort lite olika grejer. Och här, ni vet, gruvan är ju där. Men jag har gjort ett nytt rum här. Och jag är inte helt klar med det, men det här ska vara mitt sovrum. Och jag ska även ha kister här sen, när vi har väldigt många grejer och så. Och här har vi då våran vackra säng. Nej, men här har vi en säng då. Jag ska fixa väggarna sen till trä eller sten, jag vet inte. Men ja, här har de försvunnit. Jag hade satt facklor här, men ja. I alla fall... vi ska bygga på huset i den här videon. Så att, ja, vi kan gå ut så länge. Baby zombie, tja. Fett söta. Oh my god. Wow. Pumpafarmen har börjat fungera nu. Så nu kommer det ganska många pumper. Och det är bra, för vi ska designa huset med pumper, tänkte jag. Och det här kan vi då ta bort. Jag vill bara se så att ingen kommer. Där är den. Så. Och jag har huggit en massa ved. Och det här har jag gjort också. Jag har lagt till en liten sån här nice ingång kan man väl säga. Till huset. Och nu ska vi fortsätta bygga på vårt tornhus eller vad man nu ska säga. Men det är det jag har gjort i alla fall. Jag har inte gjort något annat. Här ska vi fixa en lite snyggare trappa sen. Men det får vara så än så länge. Men vi har ju väldigt mycket trä nu. Så vi ska bygga nu. Den det jag vill göra är en till yxa. För det är vi nästan slut på. Vi har bara en yxa. Jag har en enderman. Jag hoppas han inte kommer in här. Jag har lite musik på, alltså Minecraft-ljudet, eller Minecraft-musiken. Ni kanske inte hör den, för jag är ganska lågt på, men... Ja, ni kanske hör, jag vet inte. Men i alla fall, vi fortsätter bygga, tror jag. Däremot så måste vi ha tak, för vi ska göra olika våningar. Nu ringer några, så jag kommer tillbaka snart. Så är jag tillbaka. Mormor ringde och grattade mig, för jag fyller år idag, faktiskt. 14 februari spelade jag in där. Så ni vet bara, ni undrar varför jag var tvungen att klippa. Så ja, det känns om ni undrar hur det känns att fylla år den 14 februari så är det ganska nice faktiskt. De kallar mig Loverboy. I alla fall, vi ska fortsätta bygga här. Jag tror att det gått typ att jag har gått typ 4 minuter av videon, men jag kör till ja, jag kör en kvart till typ. Då blir videon kanske lite längre än vanligt, men nej, vänta, vi kör typ 12 minuter till kanske. Det blir bra. Okej, så varför jag gör en övervåning är för att vi ska kunna ha olika våningar och kunna ha lite fönster och sånt. Det kommer jag fixa i framtiden. Och ni får skriva vad jag ska bygga också. Gör det nu. För jag vill gärna veta. För jag vet inte riktigt vad jag vill bygga. Jag har sagt det typ varje avsnitt, men jag vill gärna att ni skriver det. Oh my god, are you kidding with me? I need those logs, otherwise I will die. Nej, men i alla fall,
Vi ska göra en liten sån här sak. Alltså en liten trappa kan man väl säga. Okej, så vi fortsätter nu. Okej, så då kör vi 1, 2, 3, 4. Ouch. 1, 2, 3, 4. Är det 5? 1, 2, 3, 4. Nej. Okej, då kör vi. Vi ska bara fortsätta bygga som vanligt. Och anledningen till varför jag inte har stockar, det är för att jag inte tycker att det blir så snyggt. Riktigt. Ha! Fail! Nej men. I alla fall. Wow. Okej, vi ska fortsätta bygga bara. Oh my. Okej, vi fortsätter bara. Oh, snabbt, snabbt, snabbt. Jag vill gärna bli klar med byggandet i det här avsnittet. Och vi måste snabba på oss. Eller snabba oss. För det har gått 5 minuter. Är det rätt? Ja, okej. Jag tror nog att vi gör en våning till sen är vi klara med våran lilla torngrej. Alltså, vad gör du för något? Dödar du just dig själv? Nej. Så det är som att det så här kom... jag vet inte vad man ska kalla det, men du vet när de dör. Då kommer det typ aska eller vad fan det är. Det såg ut som det, tyckte jag. Men det kanske är min syn som är ganska dålig, jag vet inte. Men i alla fall, en våning till och då blir det perfekt. Bom, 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 bom. Jag hoppas ni inte tycker att det är tråkigt när jag bygger. För alltså jag tycker att det är meningen med Minecraft att man ska spela in och bygga grejer och inte liksom hålla på och mina och sånt shit. För jag tycker att det är mycket, mycket roligare att kolla på någon som bygger än någon som håller på och minar. Faktiskt. Jag tycker bara det. Men, ja. Alla tycker olika. Nej, men. Det är typ sant. ja. Om ni undrar vad jag fick för presenter på morgonen. För vi brukar få det. Jag tror att de flesta ger presenter på morgonen. Alltså föräldrarna då. Och jag fick pengar. Ja, det var typ det. Jag fick pengar av mina föräldrar. Till moppen. Eller till så här. Alltså jag har fått en moppe i julklapp. Och jag var hur glad som helst. Men jag var tvungen att betala allt själv. För den hade så här problem med färgen, alltså lacken och en massa sånt shit, så att jag var tvungen och eller jag är tvungen att fixa den helt själv. För mina föräldrar betalar ingenting utan det är jag som ska liksom stå för kostnaderna. Så ja, och därför fick jag pengar för att kunna liksom fixa den så som jag vill ha den. För just nu är den typ grå och jag vill ha den svart med röda fälgar. Och den bor till en retro 2007 om ni undrar. Har gått 207 mil, alltså begagnad. Men den är bra. Och ganska snygg också. Men nu ska inte jag prata om min moppe utan nu ska jag prata om Minecraft antar jag. Ja, där har vi en pumpa. Gött. Kävligt. Åh nej. I'm kinda dead, I think. I don't know, I'm not sure, but I will make it. Yes. Oh my god, jag höll på att skita mig själv i brallorna. Herregud. Skita mig själv i brallorna. Det var bra Sverige. Nej, men skita på mig.
Det var det jag menade, såklart. Okej. Jag tänkte säga att vi skulle vårda. Men... wow, jag är ganska trött idag. Jag vaknade... Jag somnade typ vid... När var det? Typ 12 kanske. Och vaknade vid... Eller gick upp vid typ... När var det? Cirka... Ja, klockan 6. Så jag sov inte så många timmar. Men det är därför jag kanske verkar lite trött eller uttråkad. Okej, okay, så vi fortsätter bara att be. Det där var onödigt att jag ramlade ner där. Jag kanske klipper bort det. Jag vet inte. Oj, oj, oj. En för mycket. Oh my god. Just det. Okej, nu är det 4. Ouch. Ja, det är det. Så. Okej, då ska vi göra sista taket. Och sen är vi nästan färdiga. Vi ska göra en liten balkong av det hela också. Det kommer se ganska coolt ut, tror jag. Och jag kommer göra en typ mine. Eller så här. Hörde ni det där? Det var någon som började svissla utanför mitt hus. Wow. Okej då. Alltså jag vet inte om ni hör det där. Men det är någon jävel som håller på och busvisslar. Eller visslar, jag vet inte. Ganska creepy. Men... ja. Okej, så... Jag har ju... Okej, inte sådär jättesnart. Men hyfsat snart 500 prenumeranter. Och... Nej, vänta nu. Nej, det var inget. Jag tänkte fråga vad ni vill ha för special, men jag har redan en special, så att... ja, om ni undrar vad det är så kommer jag självklart inte säga det. Men ni kommer gilla det, det tror jag, verkligen. Det tog väldigt lång tid att göra den, så att... Jag hoppas ni kommer gilla det. Då får vi väl använda lite facklor för att lysa upp skiten. Och sen gör vi trappa upp där. Bort. Hur gör vi nu? Vi får komma på något. Alltså, jag vet typ... Jag måste kolla hur det här ser ut först underifrån. Men i alla fall, vi ska gå ut nu. Inga creepers, tack. Okej, okay, the area is clear. Okej, okay, så jag tänkte typ bygga ut sådär lite. Och sen göra som en fyrkant av glas. Hur som låter. Jag tror att det blir ganska awesome. Faktiskt. Och sen kommer jag sätta pumpor. Typ. Var fjärde block. Här. Och det kommer vara sådana här jack-o'-lanterns. Så det kommer se ganska coolt ut. Jag kommer göra det runt hela såklart. Så varje gång det är en ny våning så kommer jag ha en jack-o'-lantern. Där. Så då vet ni det i alla fall. Vi gör några block ut så här. Oj, typ 3 block där, 3 block där. Upp helt normalt, dit helt normalt och sen ner. Och sen gör vi glas. Vi gör som ett litet typ hus kan man säga. Eller en balkong, ja typ. Så jag kommer spela in när jag bygger det, så ni vet. Men ni får skriva om ni vill att jag ska spela in det som jag bygger. Jag tror att ni vill det. Det är en ganska dum fråga eller så. Men i alla fall. Vilken var det vi körde på? Den var det. Så då har vi alltså två extra lager.
Snälla försvinn. Två extra. Vi kör tre extra. Blir ganska coolt. Däremot så är jag ganska rädd för att ramla ner. För ramlar jag ner nu, då är jag helt död. Så det är inte så roligt. Men... ja, du. Men please, stop it you. Okej, vi behöver ha två till, tror jag. Nu kanske jag är fel här. Men ni får rätta mig om jag gör helt CP. En, två, en, två. Jag tror att det här blir fucked up, om jag ska vara ärlig. Jag tappar räkningen. Men... blir nog fortfarande ganska awesome. Skulle den här sidan vara blank? Tydligen. Okej. Den är också blank. Är det symmetriskt? Inte nu. Den är samma linje. Den går ut två där. Här går ut en där. Så då lägger vi till. Den går ut två där. Tre där. Den går ut tre. Okej. Den här går ut. Den går också ut tre. Så det är bra. Men då vill jag gärna lägga till den här. En, två, tre. För att det ska vara väldigt fint. Nej, men det ska vara typ symmetriskt. Och det betyder, som ni borde veta, att allting ska se liksom likadant ut. Från alla håll och kanter, kan man väl säga. Så då börjar vi med att göra så här. Jag kommer självklart göra staket här. Men det här är bara för att det inte ska spåna några dumma monster. För det, jag tror att det kan göra det faktiskt. Så vi ska sätta lite helt random facklor. Och sen kommer vi då göra staket här. Nej. Vi kommer göra upp. Typ lite grann. Och sen kommer vi... vad gör vi sen? Nej, vänta. Nu är det inte symmetriskt. Jävlar. Jag måste lägga till två där, två där. Men i alla fall... jag måste avsluta videon. Den är fett lång nu. Det är så cheesed. Men... alltså... det här är... den är lite för lång. Videon är lite för lång nu. Så att... ja, jag måste avsluta här. Vi ska först bara gå ner och kolla hur det ser ut. Och enligt kameran så har jag spelat in i 25 minuter. Men jag pratar med min mormor i typ 5 minuter och jag stoppar inte videon. Så den här videon är vanligtvis 25 minuter. Men jag klipper den så att den är runt 20. Nej. Okej, runt 20 nästan. I alla fall. Wow. Beautiful, you know. Nej, men det där är i alla fall en start på det som vi ska göra. Vi ska ut lite mer där då. Typ. Ja, två block. Och samma sak på andra sidan. Och det kommer bli väldigt coolt, tror jag. Så... vad vi ska göra nu är att avsluta videon. Nej, men... jag tror att vi ska göra det där. Sen. I nästa video. Eller avsnitt. Så... ja. Jag hoppas ni gillar den här videon. Om ni gjorde det så får ni gärna tumma upp den. Och prenumerera för mig. Det var fan ingenting för mig. Vad fan pratar man? Replay. Nej, fan, det där var ju ingenting, alltså. Nej. Alltså, det var så manligt det kunde bli. Men
Alltså jävla creeper helvete. Jag hatar dem verkligen. För att inte vara med i mitt hus, för då hade jag rageat. Men i alla fall, nu måste jag verkligen avsluta videon här. Så jag hoppas ni gillar den här videon. Gillar och prenumerera för mer. Och ni får det så bra. Så ses vi i nästa video. Och hej då.